Hej och välkomna till Turf Game kanalen Jag är Smilla Vanilla och jag ligger nu i Division 3 i Turf Divisions Kvalet var intressant, vi var 12 stycken som kvalade i Division 3 Jag blev krossad av Blixten KGA i Division 4 Men jag kom till kvalet och 12 stycken kvalade, Åtta gick upp och det krävdes nästan ingenting för att kvala Jag var inte på plats i Söderhamn så jag hade inte alls möjlighet att ta lika mycket poäng som vanligt Jag kom ändå två i kvalet det var väldigt, väldigt lätt att kvala till Division 4 Men även om Peak är bättre än någon av mina motståndare i Turf League Så hyser jag inga tvivel om att jag kommer vara i Division 2 nästa runda Så det här ser ju väldigt bra ut Jag hittar inte motivationen här som jag nämnde i en annan video utan jag hittade det i Min Kamp för Regionsmedaljen i Gävleborg Där jag nu slåss hårt med Gösta Bossér i Gävle men när Alidruid kommer tillbaka till Söderhamn så kommer han och jag att köra stenhårt. Och då tror jag inte Gösta kan hålla jämn takt med oss. För det finns ganska mycket poäng att hämta den här stan om någon annan tar hela stan hela tiden. Så eventuellt kan Alidrid göra konstigheter och hota med här men jag tror han kommer att få svårt. Så är läget i Eftersom jag ligger så otroligt överlägset där kommer jag inte rapportera något mer i den här rundan förutom när jag har vunnit om jag vinner. Tack för att ni kollar!